fick sista dansen. Hon var skön och 19 år. Jag sa, nu drar vi på mitt place en natten lång. Då gav hon mig sitt nummer hem och sa, ring mig någon gång. Sen vinkade hon och gick. Där stod jag som ett fån. Jag ilsknar till och ringer upp och hör i telefon. Och sa inte vem jag var. Jag har ju aldrig ringt någon brud. Jag tar den jag vill ha. Det irriterar mig att hon gjort så här med flit. Jag måste få sista ordet. Hon måste ringa hit. Då får jag en idé. Det finns ett sätt ändå. Jag ringer upp en sista gång och hör i telefon. Här är mitt nummer hem, sa jag, och sedan la jag på. Jag väntar i en timme och så ringer telefon. Och min telefonsvarare sätter snart igång. Nu ringer hon till mig för att jag sa förlåt. Och bandet går, det här är vad.